Här så köps en annan os som väger 712 gram. och Jag har markerat 712 här. Därför vi måste börja med att omvandla den här vikten. här. Vi kan börja att göra det. Vi skriver först 712 här. 712 gram är lika med 0,712 kilogram. Det går 1000 gram på ett kilogram. Och Det jag vet då är att det är 139 kronor. Så 139 är lika med priset man får betala genom vikten som är 0,712. Sedan så bryter jag ut p så jag får multiplicera med 0,712 där och gångra med 0,712. där. Så då får jag 0,712 gånger 139 är lika med P. Och så får vi slå det där. 0,712 gånger 139. Sådär och så sen så ska vi skriva något svar på det här då. Priset är lika med... Eh, Sådär får vi skriva. Ungefär lika med. Och så avrundar vi till kronor och ören. Så får vi 98 kronor. Och så sen den här. Eh, åttan gör att den här sexan ska bli en sjua. 97 kronor. Så svar. Den kostar 98 kronor och 97 öre. Och Köper man bara den här osten så blir det ju avrundat till 99 kronor. Och Där ska det inte stå ören utan det ska ju stå naturligtvis kronor. Där. Nu var jag lite grann för snabb att skriva. Kronor. Så osten kostar 98,97 kronor. Och Det blir ungefär då 99 kronor om man avrundar till hela kronor. Då. Vi har ju plockat bort Eh, Örena när vi handlar med kontanter. Men handlar vi med kort så, så dras det också per öre. Så det blir lite grann på hur man handlar där.